Hej ståbonden. Hej. Jag mår inte riktigt bra. Gör du inte? Nej, jag är lite dålig i magen. Ja, du la dig och vila lite. Ja, så jag ska åka iväg och kolla upp det. Jag mår inte så bra. Jag har haft diarré ett drygt dygn och feber. Och det har blivit en hel del toalettbesök, eller dassbesök sista tiden. Säkert 20 gånger senaste dygnet, så det är väl inte så himla kul. Bara så där liksom? Ja. Jag misstänker fortfarande en bit gris. Gör det? Ja, jag vet inte riktigt vad det skulle vara annars. Nej, du pratade ju om råttskit förut. Ja, kan man få spekulation. Det kan ju vara så att hon har fått någon olämplig bit kött. Hon pratade om hon hade städat hus och doftat i sig en massa råttbär. Så det sa hon på en gång att det här är inte nyttigt, det ska man inte andas in. Åh herregud, vad damm! Vi vet i alla fall att vi delar hus med bössan. Det kanske kan påverka systemet på något sätt. Men jag tänkte vara tillbaka om 24 timmar. Vem ska välja kväll då när du försvinner? Förhoppningsvis inte jag. Du kan simma lugnt. Du var aldrig tilltänkt eller påtänkt. Ja, det var trevligt att höra. Man kan ju bli andra kämpa för det. Kan man. Nej, jag tänker inte ge mig första taget. Har jag klarat de här veckorna med alla de munbärande som har varit, så ska jag väl inte ge upp för lite dålig mage. Ja, jag ska åka med en gång nu. Ja, gör det. Krya på det. Vi ses. Hej då. Hej då.